Den här röda dräkten är från mitten av 1700-talet och består av rock, väst och byxor i samma röda tyg. Det var någon av bröderna Gustav eller Ulrik von Celsing som använde den. De var adelsmän från gården Biby i Eskilstuna, men bodde och arbetade under många år i Turkiet som svenska statstjänstemän. Dräkten har under en lång period förvarats i en kista på vinden. I den här filmen får du se hur det går till när konservatorn Chiara Romano ger dräkten nytt liv. Det första Chiara gör är att undersöka dräkten noggrant. Här arbetar hon med rocken. Hon behöver veta vad den är i för skick, vilket material den är gjord av och hur mönsterdelarna ser ut. Det här måste hon veta för att kunna ersätta trasiga delar med liknande material. Hon mäter plaggets olika delar för att kunna göra nya mönsterdelar som får ersätta de skadade och trasiga partierna. För att hitta tyger som är så lika de ursprungliga som möjligt behöver de veta hur tyget är vävt och hur fibrerna som trådarna i tyget består av ser ut. Eftersom det kan vara svårt att se de här små detaljerna med blotta ögat undersöker Chiara tygerna med ett mikroskop. Smuts och damm är skadligt för tygets fibrer. Därför behövs en rengöring. Det säkraste sättet att rengöra historiska kläder är att försiktigt dammsuga med en speciell dammsugare. Först gör Chiara ett litet test. Innan hon börjar dammsuga fäster hon ett tunt vitt tyg på dammsugarens munstycke. Dammet som sedan fastnar på tyget visar exakt hur dammigt plagget är. Chiara dammsuger både utsidan och insidan. Det gäller att vara försiktig. Plagget har en massa lösa småbitar som inte får sugas upp. För att undvika det dammsuger Chiara genom ett tunt nät där det behövs. När hon är klar gör hon dammtestet igen för att vara säker på att inget damm finns kvar. När man lagar trasiga historiska kläder brukar man säga att man stabiliserar dem. Det betyder att man ger plagget stöd med till exempel nytt tyg där det gamla har försvunnit eller gått sönder. För att veta vad som är det ursprungliga plagget och vad som är konservatorns nya tillägg använder man tekniker som gör att det går att se skillnad. Stabilisering gör man både för att plagget ska hålla och för att man ska se hur plagget en gång såg ut när det användes och var helt. Det tyg som ska användas till stabiliseringen bör vara så likt det ursprungliga tyget som möjligt. Sen måste tyget färgas så att det liknar plaggets färg. Det finns inga färdiga färgrecept så det kan vara svårt att hitta rätt nyans. Chiara prövar sig fram med små provbitar tills hon hittar rätt. Nu ska västen stabiliseras. Chiara klipper till en bit av det nya tyget och fäster det med nålar. Sen syr hon fast det gamla tyget mot det nya med tråd i matchande färg. Om plagget har stora skador sys också ett tunt nät fast för att hålla ihop dräkten. Efter århundraden av förvaring har dräkten blivit ganska skrynklig. Hårda veck kan skada tyget, därför behöver man ta bort dem. Det gör man med kall ånga. Varm ånga, som vi använder när vi ska stryka våra kläder, går inte att använda på sköra historiska dräkter. Det kan skada tyget. Fibrerna rätar ut sig i kontakt med den kalla ångan och med hjälp av tyngder pressas vecken ut. Sakta men säkert har dräkten blivit så slät och fin som den var för mer än 250 år sedan.
Nu är Kiaras arbete med den röda dräkten färdigt.